Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Nu är det diagnos 3, alltså diagnos i kapitel 3, som jag ska gå igenom i den här genomgången då. Jag ska gå igenom alla uppgifterna. Så häng med. Det här är matte 2b, matte 2bc och matte 2c. Nästan lika. Okej, ska vi börja med ettan då? Så är det bestäm vinkeln x. Så har vi x är lika med 100 grader adderat med 50 grader. Varför det? Därför att x är lika. Varför det? Varför vill vi använda den? Och här, varför vet vi den? Jo då, det kan ni göra genom att använda ytarvinkelsatsen. Ytarvinkelsatsen. Det finns också ett annat sätt att göra det, som ni vet det. Den här är 180 minus x. Alltså x plus 180 minus x är lika med 180 grader. Så gör jag det här sidovinklar. Kan man använda det. Och sen har vi 100 grader plus 50 grader. Addera med 180 grader minus x är lika med 180 grader. Så har jag, den här tar de emot varandra, tar de varandra, därför om jag subtraherar 180 grader, 180 grader med varandra så blir det 0. Den här blir 0, den blir 0. Så har jag negativ x där, om som jag adderar x där, adderar jag också x där, så har jag x är lika med. 100 plus 50 är 150 grader. Vad har jag använt här nu då? Ja, vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Det har vi använt här. Då så får ni bestämma vad ni vill använda.